God aften og velkommen til den 11. time. Vi skal i aften møde Nordens største dramatiker, Lars Norén. Han kan skrive teaterstykker, så publikum sidder fængslet i salen i op til 6 timer. Med sine realistiske replikker har han skrællet forlorenheden af den borgerlige familie, ligesom samfundets udstøtte har fået en stemme. Bagefter kan man ikke glemme det, man har hørt. Senest har han i sit værk kastet sig over emnet krigen. Jeg er et termometer i verdens røv, udtalte han som 25-årig i 1969. Norén har en enorm produktion af dramaer bag sig. Han skriver som regel flere stykker i løbet af et år, og teaterstykkerne spilles over hele verden. I 2003 der modtog Lars Norén det svenske akademis nordiske pris, også kaldet den lille Nobelpris. Men selv kalder han sit arbejde for menneskeforskning. Tak så meget. Der er kaffe. Tak. Og så har du også bedt om at få lov til at ryge. Jo, ja. Får jeg det. Vi mødtes ganske kort i det nye skuespilhus i går, og der lagde jeg mærke til, at du sad med nikotintyggegummi. Ja. Man må heller ikke ryge her i det her nye hus. Nej, det er så overalt. Det er så på teatrene også. Og i og for sig er det veldig bra, for det bliver en outhærdelig luft. Er det dit mærke? Og ja, det er mit mærke. Okay. Visste du det? Jeg lagde mærke til det i hvert fald. Okay. Så. Jag försöker förgäves sluta röka, men det är omöjligt. Jo, men altså, der er jo den her regel i Danmark med, du ved, bestemte regler for rygning, ikke? Og vores budget er under 40 kvadratmeter, så man må godt ryge i vores program. Mm. Og så kan man så sige, hvis det gør, at du taler bedre af det, så er jeg med på at være passiv. Okay. Ja. Du røker ikke selv, nej? Nej. Du har aldrig røkt? Nej, aldrig. Nej. Du siger, at det er svårare at sluta med det her end med heroin og kokain. Rigtigt? Ja, det er så starkt. Det finns en medicin nu mot begäret som slår ut hela belöningssystemet. Men 2% av rökarna kan få epileptiska anfall och eller bli psykotiska. Men jag rökte sedan jag var 15 år och när jag började röka så var cigaretten och rökning det var något oerhört rent. Det fanns i långfilmerna härifrån till evigheten. Efter kärleksakten så tände man en cigarett. Mm. Och det var något rent och upphöjt och paradisiskt. Jag tror att jag har någon beroende drag som både uttrycker sig i skrivandet och i cigaretten och i regisserandet. Att det är, skrivandet känns som en drog. Att jag är beroende av att skriva, men jag är beroende av den nyktra berusningen som man känner när man skriver en bra mening, at det er en sådan kick. Mm. Så hvornår er det, du ryger? Framförallt når jeg skriver. Mm. Og når du bliver interviewet? Jeg bruger ikke få gøre det. Jeg bruger ikke gøre det, men... Hvordan har du det med at blive interviewet? Jeg tycker ikke om det. Du kan ikke jeg tycker ikke om at prata om mig selv. Jeg tycker det er en orimlig situation. Hvorfor? Därför att det ofta blir inte ett samtal, man hamnar inte på samma nivå. Det är möjligt att du och jag kan hamna på samma nivå, att vi pratar tillsammans oberoende av vem jag är och oberoende av vem du är. Mm. Detta samtal som ska vara koncentrerat på mig, vad jag har gjort och att jag är betydelsefull eller att någonting, ett arbete ska presenteras, det är en orimlig situation. Men jag har läst ett sted att du inte kan lide att bli intervjuad för att du så upplever dig själv i tredje person. Ja. Jag talar om mig istället för att tala utifrån mig. Så det blir sådan skabt ett bild i intervjuet av vem du är och det sitter du själv och kikar på. Ja. Kan vi ikke gøre det sådan her så? At i det her interview, der taler vi om dig i tredje person. Fordi så slipper du for, jamen altså vi kan bare sige han i stedet for du. Ja, det bliver jeg. Det bliver en svårare. Det er skizofrent. Hvad kan vi så gøre?
Vi kan prata om, inte om mig så mycket som om... vi kan prata om mig, men då i relation till mina teman. Det som är viktigt för mig att berätta. Ja. Du är ju i Danmark nu, för du sätter Kai Munks stycke ordet om. Ja. Jag känner det kun från Dreyers från filmen, ja. Filmatisering. Det gör de flesta. Ja. Med Preben Lehrer Fry, ja. Som är helt fantastisk. Nej, jag tycker han är det stora problemet i Nej. Filmen. Han är, jag är helt vild med honom. Har du sett om det nyligen? Varför är han ett problem? Han är ett problem därför att han överspelar så våldsamt. Jag vet att personen, skådespelaren, var sådan. Yeah. Och jag vet att han besökte tillsammans med Dreyer ett mentalhospital. Yeah. Och att personer som de träffade pratade på exakt det sättet. Så här lugnt och andligt. Men i filmen, varje gång han kommer in så slår han sönder min Är det rätt? Ja, jag har det omvänt. Jag tycker det är ett oerhört överspel. Och han, jag menar, Johannes i pjäsen är ju, i originalet, är ju snickare, tömmare. Och det är en man, maskulin. Mm. Här förvandlas han. Jag menar, även schizofrena män är fortfarande män. Och här har man tagit bort hela hans bondeursprung, hela det fysiska och det. Vad gör du så när du ser det stycket? Men jag vill gå tillbaka. Jag vill gå tillbaka. Det var egentligen Dreyers film jag ville göra. Jag ville sätta upp filmen för den såg jag när jag var 11 eller 12 år. Mm. Det fanns dansk fjärrsyn var mycket tidigare än svensk. Jag växte upp i Skåne. Och jag såg en serie med Dreyer-filmer, alla från Jean d'Arc, Vredens dag fram till ordet och så någon mer film. Så som 11-årig allerede, ja, där gjorde Dreyer intryck på dig? Det gick rakt in i mig. Hvordan? Fordi det er jo meget voksent, altså, at se som 11-årig, der ser folk med Mickey Mouse. Men filmen gick rakt in i mig som filmer gör. Jag såg också Dr. Mabuse när jag var 11-12 år. Och den gick på samma sätt rakt in i mitt blod och de bilderna finns kvar. Mutter Krauses resa till lyckans land. Alla de filmerna. Så när du arbetar med ordet nu, så är det en direkte linje tillbaka till när du var 11 år och såg Dreyer. Till landskapet. Vad betyder Dreyer för dig? Jag har ändå tagit ett bild med honom, för jag vet du har mött honom. Han betyder oerhört för mig. Han är en av de största konstnärerna i förra sekelskiftet. Han är oerhört. Jag träffade honom när jag var 1964, 1965. Han var god vän med en svensk författare som heter Artur Lundqvist. Jag var ju poet och hade inte mycket arbete. Vi pratade mycket om Dreyer. De var vänner. Och Artur tog kontakt med Dreyer för att fråga om jag kunde få bli assistent för den film han planerade. Jag tror att det var Gertrud, men jag är inte säker. Mm-hmm. Men han hade sökt någon genom Artur som var svensk som kunde assistera honom med Hjalmar Söderberg. Och jag åkte till hans stora underbara bostad i Fredriksberg som ser ut precis som en Hammershöjsmålning. Yeah. Och i oerhört vackra skåp där han tog fram skisser till sina filmer och så. Vad var det för en ung man han mötte den gång att du mötte honom? Ja. Du har varit några 20 så. Ja, 19-20 år var jag. Bara tänk sig rätt. Nej, det behöver jag inte. Det var jag har svårt att säga det, men så drick lite kaffe. Känslig som med ett oerhört uttrycksbehov. Jag var ju lycklig nog att finna det jag ville väldigt tidigt, 11-12 år, att skriva. Men det liv du levde där omkring var du mötte Dreyer, vad är det för ett liv? Jag har läst att du emellan 63 och 81 har sagt att du hade få pengar och gick runt och kikade in i folks vinduer. Ja, det var när jag kom till Stockholm. Jag lämnade Skåne när jag var 15-16 år och tog mig till Stockholm, storbyn. Och hade ingenstans att gå. Jag hade adressen till en flicka som var flickvän till min pianolärare som var 10 år äldre. Och jag åt mat hos henne och det hände någonting mellan oss och jag stannade där i 10 år. Och vårt förhållande varade i 3 år. Nej, jag stannade
Jag stannade i 3 år i det förhållandet. Mm. Jag var 16, hon var 26. Okej. Okay. Mm. Och jag försörjde mig på förskott från förlag. Jag lämnade in dikter till tidskrifter och till förlag. Varför kikar du in i folks vinduer? Därför att jag inte hade något hem. Jag ville inte återvända tillbaka till mitt föräldrahem. Och jag bodde hos flickvänner, jag bodde hos kamrater fram tills jag var 27-28 år. Jag var oerhört fattig. Vad såg du så när du kikade in? Jag såg hur de satt runt matbordet, hur de var en familj. Och att jag både ville in och att jag tyckte om att stå utanför. Att jag var fri. Det som är starkast inom mig, var jag än är, det är en känsla av hemlöshet. Och då kan man lika gärna vara hemlös i Köpenhamn, Paris eller New York. Det är för att vi flyttade väldigt tidigt. Vi flyttade väldigt mycket och väldigt tidigt. Min första minne är att jag ligger i ett rum utan möbler, inga gardiner. Och att jag sen ska tvingas upp på tåg och lämna den här platsen för att just flytta till Skåne. Och den där känslan av att inte vilja ge mig iväg, den har jag fortfarande. Det är svårt för mig på flygplatser, på Kastrup och så. Jag är väldigt, och järnvägsstation. Det är oerhört svårt. Alla trösklar är svåra. Mm. Det är trauma att ta sig från den miljö som jag kände igen. Men sen har jag då, från det jag fick ett eget hem, så har jag flyttat oerhört mycket. Är det nästan inte sådan att det är ditt arbete där ändå med att bli ditt hem? Språket. Språket blir mitt hem. Nu den 25 april ser jag ut en bok som heter En dramatikers dagbok. Det är 1800 sidor och det handlar om arbetet. Jag började skriva den år 2000 och den är klar. Den här delen slutar 2005. Och där upptäcker jag att den boken har varit mitt hem mer än något annat. Mm. Jag skriver om skådespel, jag skriver om regi och platser. När den var klar så kände jag väldigt starkt att nu har jag ingen hemma alls. Ja. Yeah. Vill du ha en cigarett till? Det ska jag ta. Tack. Och där är också kaffe. Jo. Mm. Men det var filmen jag ville göra. Jag ville göra Dreyers film. Och jag hade manuset till den. Jag satt och arbetade med manuskriptet till den i en månad. Och sedan fick jag veta att dödsboet inte accepterar att man använder filmen. Yeah. Då fick jag gå tillbaka till pjäsen. Jag ska lige spöra. Vad är ett termometer i världens röv? Ja, man säger ju om diktare att de är som seismografer. De anar att någonting kommer att hända. Det kommer att bli en skakning. Det kommer att bli ett sammanbrott. Och att det kan de känna eftersom de är så känsliga. Mm. Eller de är så inriktade på stämningar. Stämningar i tiden, i politik, i människors relation. Framförallt i människors sätt att prata med varandra. Och att då var en termometer. Man kan lika gärna säga att man säger seismograf för det som ska komma. Yeah. Det är det. No, och att jag kan inte, det är för mig omöjligt att välja att skriva om det existentiella där och om samhället här. För mig hänger det helt och hållet samman. När jag skrev mina pjäser om de borgerliga familjerna, Kvartett Bourgeois och alla de här, så är det ju de människornas barn som är människorna i personkrets och i skuggdrängarna och i mina krigspjäser, det är barnen till de här föräldrarna. Så att de har ett samband. Vad visar termometret alltså lige nu? Nu uppehåller du dig i Kumhavn. För mig visar den att vi lever nu i den sista lyckliga tiden. Trots Auschwitz. Trots Darfur. Trots Mao. Så lever vi i den sista lyckliga tiden.
Och vi lever i den sista tiden, därför att nu kan vi börja laborera med tiden. Det finns skådespelare i Hollywood som byter ut sina celler, byter ut sin, hela sin inre biologi för att kunna bli 50 år eller 100 år äldre. Stoppa döden. Ja, och tidigare har vi haft åtminstone ett moraliskt, vad heter det? Moraliskt... Dilemma-regel? Nej. Postulat. Ja, okay. Postulat. Vi har den här tiden att leva på. Döden kommer obönhörligt. Yeah. Den här tiden bör vi se till att den tiden inte var vedervärdig. Vi bör gå till rätta med våra handlingar. Ta ansvar för dem. Helst här, men det förmår vi ofta inte. Eftersom man lever framåt och förstår bakåt. Så vårt möte med oss själva skjuts upp mer och mer och kommer mot slutet av livet. Var vårt liv värt något? Gjorde vi allt det som vi ville göra? Var vi de vi var och så vidare? Nu försvinner det här postulatet. Men tror du det är världen eller tror du inte bara det är dig där vi är äldre? Nej, det tror jag inte. Jag tror att människor kommer att ställa sig inför den frågan. Vill jag leva 50 år till? Alltså de rika, vår del av världen. Vill jag leva 100 år till? Och den dag man står där att kunna föryngra sig, förnya sig. Vad kommer jag säga då? Nej, jag vill inte leva 20 år till. Jag vill inte mura i Toskana. Jag vill inte. Vad händer med våra liv då? Och dessutom att det är fruktansvärda som hände under 1900-talet. Auschwitz, nazismen, Mao, Stalin. Det är erfarenheter i vår i varje människa, i varje nyfött barn är det en kunskap. Men den har inte förändrat vårt beteende. Det finns en oföränderlighet som underlättas av att ingen säger stopp, inte vi själva säger stopp. Så jag tror vi kan se tillbaka på 1900-talet att det fanns en romantik, det fanns hopp om en framtid. Det är vad jag tror. Inte det jag vill, inte det jag hoppas, men det är det jag anar. Du ska hälsa till att dricka kaffe nu, den blir kall. Ska jag? en annan sak med det här med beröm, med att bli intervjuad. Jag upplever ju att få beröm, det är en annan form för hat. Ja. Yeah. Mm. Förr eller senare så vänds det i sin motsats. Hvordan har du upplevt det? Jag har inte speciellt mycket upplevt, det har jag inte gjort. Men vem blir jag om jag är en människa som iakttar mig själv istället för att iaktta andra? Vem blir jag om jag blir medveten om mig själv istället för att bli medveten om de jag vill skriva om? Vem blir jag om jag är så känd att människor inte kan få ett normalt samtal, vilket är ingen risk, men om de har en sån här relation till mig istället för att ha det här. Det är inte bra för mig. Inte på något sätt. Så det är dåligt för dig att sitta här? Ja. Men det kanske är bra för ordet. Ja, men egentligen är det. Jag kan gå. Det är det som är så skönt i Köpenhamn. Ingen känner mig. Behöver inte. Det är slut imorgon. Tror du det? Nej, så många ser har vi inte. Nej. Dem der stadig hænger på, det er kun dem, der anerkender stykkerne og ikke dig. Så du kan tage det helt roligt. Mm. Den kan vi lige tænde. Yes. Du har kun røget tre. Ja. I programmet her, der slutter vi det altid med, at det er den gæst, der er her, som ønsker vores seere godnat. Mm. Kan jeg høre det? Ja, altså hvis... Du kan også ryge cigaretten, og så gør det bagefter. Så kan du lige tænke over, hvad du vil sige. Vi har ikke travlt. Nej. Säg godnatt i Danmark.
Ja, eller... Du kan ikke men, du kan godt lige tænke lidt over det. Altså, jeg, så... jeg kan sige det nu. Du vil ikke først lige ryge færdig? Nej, nej, det går bra. Skal jeg titte lidt? Du kan gøre det der. Der? Okay. Og det må godt, altså, det må godt være lang tid. Al den tid, du har lyst. Mm. Kan vi ikke aftale, at du siger godnat, indtil cigaretten er færdig? Mm. Du prøver vel lidt mere? Nej, jeg siger ikke mere. Ikke mere? Nej. Men du behøver ikke at sige noget hele tiden. Du kan bare ryge. Og så, jeg forstår det. Så synes jeg, at du skal sige godnat, når du er ved at være færdig. Okay, jeg forstår det. Det er den svåreste parten. Det er enormt svært. Ja. Fordi du ved, at sige godnat til nogen, det ligger i intimitet, ligger det jo lige under og nærmest at sige, jeg elsker dig. Mm. Det, er, det er sandt. Ja, det er svært. Godnat, Danmark. Godnat også til jer, som ikke kan, vil eller får sove. Godnat. Det var meget flot. Var det? Ja. Bra. Har du problemer med at sove selv? Nej. Aldrig? Jeg sover underbart. Jeg sover 8-10 timer. Har du? Aldrig. Nej. Når vi laver det her program, så nogle gange så har jeg meget adrenalin. Det forstår jeg. Ikke... Det forstår jeg. Men du, når er du klar med programmet på dagen? Du gør ofte direktsendinger? Ja, for det meste. Det er kun, når vi har gæster, der skal tekstes. Ja. Så... Okay. Så optager vi det på forhånd. Men då förstår jag att det var svårt att somna efteråt. Det måste ta väldigt tid alltså för dig. När kommer du hem då? Jamen, så har man svårt att falla ner. Så kommer man ut och så... När lämnar du studion? Vad är klockan när du lämnar studion? 11:30. 11:45. Men så kommer man upp och så läser man vad seerne har skrivit. Ni får reaktion med samma? Ja. Aha. Så du är hemma när du är hemma? Jamen, så, du ved, så laver man en masse ting, hvor man ligesom går rundt om sig selv, for ligesom at falde ned. Og har du så... familie? Ja. Mm. Børn? 3 børn. Mm. Mm. Og det mindste? 3 døtre. Hvor gammel er det? Jeg er 4. Hvor gammel er det mindste? 4 år. 4 år. Det er en underbar alder. Det er det. Det er det mest fantastiske. Den ældste er 12. Mm. Men så har jeg det sådan, at jeg vil gerne... Fordi så kommer jeg hjem, og så sætter jeg mig og spiser en rugbrødsmad. Mm. For ja. Lige bare sidde lidt i køkkenet, ikke? Og så er klokken 2 eller nogle gange 3. Mm. Og så kan jeg ikke lade være med at tænde for computeren og gå ind og se programmet. Nej. For jeg kan ikke få ro, før jeg har set, nej, jeg forstår. Hvad det var, der skete. Det bliver, ja, så kan klokken blive 3:30. Ja. Og så vil jeg så gerne følge børnene i skole, fordi ellers så... Og så, du ved, så får man lidt søvn, ikke? Men sover du efter det, at børnene har gået til skolen? Så sover jeg til middag. Til 12? Nej, jeg, så går jeg hjem. Du går hjem og sover middag? Og men det er midt på dagen sover jeg til middag. Mm. Sover du nogensinde til middag? Jeg sover middag. Jeg sover, når jeg ikke regisserer, instruerer, då sover jeg mellem 2 og 4. Ja. Det er så fantastisk. Det er min hobby. Og sover til middag? Ja. Jeg ligger og læser en halv time, sen somner jeg. Sen sover en og en halv time sover. Halvannen time sover. Men det beror på att jag har varit teaterchef i 8 år och då har det varit möten från 9 på morgonen och jag är ofta hemma så där vid 2 och sen skriver jag på kvällen. Så då lämnar jag det andra arbetet och så skriver jag på kvällen. Yeah. Men nu är jag inte det längre så nu ska jag försöka att skriva på morgonen. Nu har jag vant mig vid 8 år att jag ska sätta mig och skriva klockan 17, klockan 5 varje kväll. Så lägger du den regel? Ja, ja. Jag äter när jag vaknar efter sovit middag och sen så skriver jag fram till 10-11. Är det här? Ja. Och sen brukar jag bara somna så här och sen så vaknar jag vid 7 och så är jag på jobbet vid 8:30 och sen har jag möten. Och... Det har varit perioder där du har skrivit upp till 16 timmar i dagen. Ja, det var när jag var poet, när jag skrev poesi. Men jag behöver den där sömnen mitt på dagen för att kunna gå till... Men det är ju så lite ett dikt och så 16 timmar, det är ju så meget. Nej, det är inte lite en dikt. Varför? Man måste skriva och skriva och skriva för att komma fram till. Man måste skriva bort en massa saker för att komma fram till. Ja. Så jag skriver inte på en dikt i 16 timmar utan jag tar bort för att kunna skriva. Ja. Men så spör om något annat. Mm.
Når du sover til middag, altså beholder du ikke dit tøj på? Det gør jeg. Det er nemlig et godt trick. Når jeg kommer hjem, så klæder jeg om. Så har jeg kläder hemma. Andra kläder. Jeg tar av mig. Jeg tar, byter kläder. Varför det? Därför att jag har gymnastik training, alltså helt mycket mjukare kläder. Ja. Jag duschar och sen så lägger jag mig, läser, somnar, vaknar. Vad läser du så? Det kan vara allt möjligt. Avis eller? Nej, böcker. Okej. Okay. Ja. Läser allt möjligt. Vad läser mycket du? Thriller. Mycket deckare. Krimier? Ja. Jag tycker om skotska krimiförfattare. Ian Rankin och Stuart McBride och Dennis Minor. De tycker jag väldigt mycket. Jag älskar Skottland. Ja. Men krimi, det blir ju betraktat, vad ska man säga, lite som... Fast de här är bra. Det är stor litteratur där. De är bra. Och sen läser jag allt möjligt. Men på dagen läser jag krimi och på kvällen läser jag... kan vara vad som helst. Just nu håller jag på och läser Paul Auster, Den mörka tiden. Det är en dansk översättning som jag började läsa. Mörka. Det handlar om en man och hans döttrar. Och väldigt bra. Som oss själv. Ja, precis. Men dina döttrar må vara, de är vuxna. Den äldsta är 36, den yngsta 15, ska fylla 16. Är det också någon där är dem där skriver? Ja, är det den rigtigt? Äldsta, ja. Hvordan har du det med det? Bra. Hun er enormt begåvet. Hun har et helt andet språk. Hvordan har de det med at være? Altså, fordi det må jo også være svært, hvis man har så produktiv en far. Det er ikke bra. Og de to yngste, det bliver teater. Den yngste, hun har været med jättemånga långt. Så den ene skriver, den anden vil være skue? Två. De två yngsta. Den yngsta, allra yngsta 15-åriga Amanda, hon har gjort 4 filmer. Hon håller på med en film nu och det är inte så bra för skolan. Hon är borta från skolan 2 månader nu. Men det må være hårdt, at men hun er i skyggen af sin far og skulle det. Ja. Det er hårdt for dem. Det er... Din far har du skrevet om også, ikke? Mm. Ja. Han kom fra, de var 7 syskon, og på min mammas side var de 12, en prästfamilje. Men din, hur var præst? Præst, ja. Ja. Hur var konflikten du, med... Du, blev ikke, du skulle ikke være præst? Jo, min mamma ville det. Min mor ville det. Så, men hvad sagde hun så til, at du hellere ville være digter? Inte bra. Inte bra. Jeg kan fortfarande høre hennes röst, når jeg skriver. Du ska studera och du ska gå vidare. Du ska inte skriva. Det sitter fortfarande selv som... når du sidder i dag? Ja, i dag. Med all den, hvad kan man sige, anerkendelse, så kan du alligevel høre din mor? Jeg smyger fortfarande ind til maskinen og skriver, for at jeg hører det så starkt. Det finns i kroppen att det här är förbjudet att skriva. Så du syns du snyder när du skriver? Ja, det är rebell. Jag är rebell när jag skriver. Jag är okej. Men vad heter det? Du ska tillbaka till teatern. Nu ja. Vad är klockan? Ja, nu måste jag åka. Det var fint det här. Ja, men det var bra. Ja. Tack ska du ha. Jag ska bara lige se vad om nu klockan också blev 11:30. Mm. 5 minuter i 11:30. Ja. Ha det godt. Det er med. Har det du godt. Vil du have de cigaretter, dem kan du bare tage med. Tog jeg dem det? Har du allerede stjålet? Jeg tog dem. Okay. Ha det godt, ikke? Tak skal I have. Ja, hej. Tak. Hej.